Nu du Malin, hej! Äntligen är det dags för att gå tillbaka till det vi alltid gjorde förr, Marie, innan pandemin och innan allting blev så krångligt. Vi ska ut på Östersjön. Yes, Rock the Boat heter Yes. våran framtida här nu som vi ska berätta om. Ja, och det är ju kick-offernas kick-off. Det här är ju det som laddar oss, det som gör att vi får en sån otrolig spirit. Och när åker vi då, Marie? Vi åker den 3 september och vi kommer att lägga all information här i det här inlägget ovanför den här filmen så att man inte behöver komma ihåg vad vi säger och så kanske vi säger fel, Malin. Det är bäst vi tar det efterhand. Ja, och vi är så tokladdade nu. Men det viktigaste, det är att förstå att den här resan, den kan du betala. Du kan delvis betala den, eller du kan bli helt bjuden. För det är ju så här att den vi har lärt oss allt utav, det är ju grundaren Rex. Och han vill ju hela tiden uppskatta vårt arbete. Och vi manager, vi vill verkligen uppskatta ditt arbete. Så vi tänker så här. Nu är det dags att lägga i 5:e växeln här på sommaren. Nu träffas alla människor igen. Du har all tid i världen att bjuda hem till spastund eller göra en spontanförsäljning, träffa släktingar. Så vi har gjort en liten challenge till dig som du kan fokusera på så att du ser till så att det här kommer bli helt gratis för dig att åka på Östersjön. Exakt. Vi har gett vi kommer att lägga de här dokumenten i den här filmen. Jag tänkte bara ta det här först, Malin, det här med de här bladen. Jag kan nästan inte hålla mig. Du kan inte hålla när jag ser Nej. det. Nej, fast vi vill ju ge lite tips och råd här. Men vi har faktiskt gjort ett Excel-blad för de som tycker om det här med att klicka i och fylla i och sådär. Det är också gjort i en pdf som man kan skriva ut och skriva för hand om man vill det. Men det är väldigt simpelt och det ser ut så här. Och då ser ni också att längst ner där så står det någonting. Det gör det. Och det är nämligen CC. CC. Nu ska vi ha CC i en annan dimension. För att varje CC som du köper själv under juni, juli och fram till den 12 augusti får du en värdecheck utav din manager. Värde vad då, Marie? 40 kronor. 40 kronor per CC. Men vi har ju lärt oss att vi ska jobba vågskål. Så det är 40 kronor då du köper in produkterna själv. Men det här med att rekrytera och visa businessen, det vill vi att du ska fokusera lite extra på nu. Och då är varje CC värd vad då när du rekryterar en first line? Exakt. 60 kronor på dens CC. Men om vi gör så här nu då, att vi tänker att det här med rekryteringen, det får komma som ett plus. För det är enklare att vi nu fokuserar på vad du själv ska göra när det gäller försäljning. Och sen så ska vi jobba mer med det där rekryteringsbiten en annan gång. Och framförallt på båten kommer vi att prata mycket om det. Stärka oss i det. Men du Marie, nu tänker jag så här. 4 CC varje månad. Ska vi se hur enkelt vi faktiskt skulle kunna fokusera på det och vad vi skulle kunna göra här i sommar? Yes. Vi börjar. Ja, där har du då det här Summer Kit som har kommit nu. Tänk att du säljer 4 stycken sådana. Då har du en handelsvinst på 1180 kronor. Och du har fått ihop 1,152 CC. Yes. Och det är 4 stycken kit varje månad. Och hur många känner inte du som vill ta hand om sin hud lite extra? För att inte skada sig mot de skadliga solstrålarna. Vad har vi mer tagit fram? Ja, men vi tänker på den här DX4, den här boxen. Och här är det ju återigen tillbaka till viktigt att använda saker och ting själv. Så det är ganska bra om du gör den här boxen själv. För då får du ju en känsla för det. Så sälj 2 stycken sådana här. Få ihop 1,12 CC. Och du har en handelsvinst på 904 kronor. Och jag har gjort DX4 och jag kan säga att jag är så superpigg i knoppen. Jag har liksom aldrig varit känslig. Jag kan nästan inte sova. Jag vet, jag märkte den energin. Det var bara snurrade in som en virvelvind. Ja, det är tokigt. Vad kan vi mer tänka? Jo, tänk vad enkelt det är att bjuda hem på en spastund. Bästa grannen, bästa kollegan, bästa vännen, släktingarna. Ni behöver inte vara så många. Ni behöver bara sitta 1-2 stycken och bara göra det här, den här Sonja-kittet.
Jag brukar lägga till exfoliator. Du kan ta Aloe Scrub, för den hade du ju redan i Summer Kit. Alltså, du säljer 2 sådana här kit per månad. Du tjänar 614 kronor på 2 stycken. Och du har en CC på 0,682 på 2 sådana här kit per månad. Så 2 varje månad. Vad ska vi mer göra för att få ihop våra CC? Jo, vi tänker det här med övrigt. Då tänker vi att du kanske ska ge en sommarpresent till bästa fröken. Eller du kanske går på middag. Istället för flaska vin så ger du en jelly. Vad kan vi mer tänka oss, Marie? Ja, men absolut gåvor. Och sen är det ju så här att jag tror nog att du vill ha lite saker hemma, eller kanske med i husvagnen eller i bilen eller på båten, ifall det är någon som dyker upp och vill ha en jelly eller en tandkräm eller ett shampoo. Så att tänk efter vad man... Ja, spontanförsäljningen. Men även det här med kundvården. Ta hand om dina bästa kunder lite extra. Så det är övrigt. Men sen har vi någonting som är otroligt viktigt. Just för att du ska bli en trovärdig butikschef så ska ju du använda produkterna själv så att du kan rekommendera dem med hjärtat. Och vad har vi satt för summa? Men vi brukar ju säga att minimum är ju 0,5 cc per månad, för att man köper lite olika produkter varje månad ju. Det är ju inte samma varje månad, utan man fyller ju på. Så att det är jätteviktigt. Det här, då är man genuin. Ja, jag kan säga att just nu tvättar jag alla trätrallar här ute. Då går det åt MPD, alltså den är ju sjukt bra. Och så dricker man ju Argi för att hålla sig riktigt pigg. Ja, det här går ju fort att få ihop 0, tvättar håret. Ja, jag tror att många med oss skulle nog säga att 0,5 räcker ju inte i min familj. Men det är väl ungefär vad man tycker att det borde man ha. Så på så här sättet har ni fått ihop 4 cc och fått ihop en fantastisk, upp och ner. Oj. En fantastisk handelsvinst. Om du har gjort då 12 cc på de här månaderna, då har du en handelsvinst på 3228 kronor minus då den egna förbrukningen. Om du är assistant supervisor. Här har vi räknat på 30%. Men vet du vad, Marie? När du är 4 cc aktiv så får du tillbaka 5% den 15:e. Och den har vi inte ens räknat med. Nej. Så du får ju en bonus tillbaka. Ja. Och sen var det här pluset också. Det här med att faktiskt vippa in dina VIP-kunder så att de blir preferred customer. Och det blir ju också CC. Och det blir ju 60 kronor per varje CC. Men det vi önskar, det är att du fyller i det här Excel-bladet. Det är ditt ansvar att varje månad fylla i det här Excel-arket. Antingen med penna, som du berättade, Marie, eller via datorn. Och sen faktiskt skicka och posta det till oss manager senast ett datum som vi kommer att skriva här för dig. Så att vi vet hur mycket du ska få i din värdecheck. För den här resan vill du inte missa. Men nu är det ju några som är ganska ledsna direkt och som säger så här: åh nej, det där datumet kan jag verkligen inte. Då tänkte vi så här: gå för den här challengen ändå. Fyll i, och vi manager kommer att fixa någonting för dig då. Samla ihop er som inte kan. Men skriv det nog här nere så att vi vet det redan nu. Så att vi också har en framförhållning. För det viktigaste för oss, det är att du får energi och kan rocka i din butik och dansa. Och bestämma dig för att det här ska bli din höst och din vinter. Jag tycker också att du ska tänka efter hur du prioriterar. För att din forever-verksamhet borde ju du ta seriöst. Och då kan man ju tänka efter, om du är din egna chef, då kan ju du fråga dig själv om du skulle anställa dig själv om du jobbar på det sättet du gör. När man är anställd och blir det i konferens, då är man ju tvungen att åka. Visserligen så kanske man inte betalar för det, men man är ju borta. Och här kan du ju också få betalt. Du kan ju bli bjuden på allting. Och du kan ju också tjäna ihop till den utan problem. Så det är... Och vet ni en annan sak? Idag är det den 1 juni. Och jag firar 20-årsjubileum idag. Med Forever. Helt galet. Ja, och när jag startade den 1 juni för 20 år sedan, då kunde jag inte hålla tyst.
Så ni vet att jag blev supervisor min första månad genom att bara spontant prata med alla. Alla behöver ju en jelly. Kan du berätta någon som inte behöver en jelly den här sommaren? Nej. Och det här summerkittet, ja, men man kanske behöver 4 jelly. Ja. Exakt. En till varje familjemedlem. Mm. Marie, Mm. hur Vi är peppad är du? supertaggade i alla fall. Ja. Vi ser fram emot det här. Vi har gjort det förr flera gånger i rad och vi har haft fantastiska kickoffer. Så nu kör vi igen. Rock the boat. Det gör vi. Jag kan inte vänta. Så inspirerad är jag. Och vi vill ha med dig. Och vi vill tacka just dig för att du gör ett grymt jobb här i sommar. För vet ni, så här är det. Vi måste engagera oss mer. Ett engagemang skapar en aktivitet. Och en aktivitet skapar CC. Och CC skapar succé och det du önskar till din butik. Så kom igen nu tjejer. Nu rockar vi loss. Det gör vi. Ha det bäst. Vi ser fram emot att ses. Hej då! Ja. Hej!